välkommen till Unge Ekerpodden. Jag heter Amy och jag sitter här med Linnea. Och idag ska vi prata mycket om julen och så. Så Linnea, vad önskar du och tycker du är bra med julen? Jag tycker det är bra med julen när man kan åka pulka och ja, bygga snögubbar och göra lite roliga saker. Det jag önskar mig, ja, jag önskar mig lite gosedjur, jag önskar mig en hamster. Och ja, jag önskar mig en hamster väldigt länge, de vill inte ge mig henne. Nej. Amy, vad önskar du dig? Vad tycker du om att göra i snön? Snön? Ja, det jag tycker är bra med julen är att det är så mysigt på julen, så många tända brasor, man kan åka pulka, ha det mysigt och framförallt allt godis som man får. Får man godis på julafton? Ja. Jag får inte det. Ja, och det jag önskar mig är massa knasiga saker. Jag önskar mig så mycket så jag knappt får det. Det är mest djur, det är katter, hundar, hästar, hamstrar, tamråttor, chinchillor. Ja, så det är ganska mycket. Och framförallt en elsparkcykel. Men tror du på tomten, Linnea? Jag direkt tror inte på tomten. För min mamma säger att det finns jultomten, men jag tror inte det. För att när jultomten kom så fanns det en mask, så ja, på hans ansikte alltså. Amy, tror du på jultomten? Jag trodde på jultomten tills mamma avslöjade det sig själv. Ja, när jag var liten fick jag ett litet leksaksstall med hästar, tillbehör och så. Och sen några år senare så tänkte jag, men nu ska jag bevisa att det inte finns någon tomte. Så då så frågade jag hur mycket det kostade och då svarade hon. Då tänkte jag, och då så jag avslöjad. Så nu tror jag inte på tomten längre. Mm. Men det är väl jättemysigt att baka och så. Tycker du det, Linnea? Ja, jag brukar baka pepparkakor och lussekatter. Det är jättegott. Mm. För det brukar man baka på julafton. Men ja. Alltså, jag äter ganska konstiga saker på julafton. Alltså, som efterrätt på julbordet till exempel, så äter vi en fransk chokladtårta. Oj. Det är min och mammas favorit. Slut för idag. God jul! Tack för att ni kollade på Unge och Ekerpodden. Tack så mycket för att ni kollade. Hej då!